Looks like the young ones are coming slowly. There's a lot of communication going on. Eva, she's coming to me. She just wanted to say hello, I think. Hi. Jag tror att det är individuellt. Eller vad skulle du säga om brönsten, mamma? Är det olika mellan raserna eller är det individuellt? Det är nog individuellt. En del kan gå på 17-18 dagar, en del, eller 18-19, en del går på 28-29 nästan. Ow. Hur länge är de då? Högröns är men egentligen bara 24-36 timmar. Jaha. Det byggs upp och sen så är det högröns där. De står och så är avtalet. Men några är väldigt utdragna. Ja, det kan vara väldigt utdragna. Men det har ju med foderstaten och hur året har varit och foder och allt möjligt. Ja, okej. Ja, det är väl om man är i riktigt bra kondition. Som då är man kanske brunstig. Längre eller kortare? Nej, lite kortare. Kortare, ja. Så är det liksom upp och så, ja. Lite effektivare. Ja, ja. Eller vad ska jag säga? Ja, ja. Mm. Ja, och så där, då kan du dra ut och ja. Liksom lite segare då. Okej. Men det är ju olika från gång till gång. Nu har inte jag sett mycket blodflytning på dem, men det är kanske genom att de är ute där. Jag brukar ju ha blodflytning sen ägget har lossnat då. Jaha. Oh, she's licking her eyelids. Ja. Nice. That's nice. Mm-hmm. Ja, det är mycket. Nej, men tungan är svart nästan då. Mörkgrå tunga. Yeah, her, men vad häftigt. Her tongue has a lot of melanin, it's quite flat. Yeah, I was just saying that, it's dark grey on the tongue. Very cool. But it's very coarse. Yeah. I guess I've been licked by cows now. Jag som tyckte det kändes så tryggt för fötterna att stå här vid de här grejerna. Men du har inte stålhätta, eller har du? Nej, jag har bara såna här trädgårdstofflor. Oj då. Ja. Men du har aldrig blivit trampad på foten? Massor av gånger. Massor av gånger. Men går inte, jag menar, det måste ju bli ganska mycket tyngd. För det är det är det enda jag är orolig för, är att vi får krossade tår. Om jag är för långsam. Jo, det är mycket tyngd. Det gör ont. Jag har nog en tå som är först
död. Den andra blir liksom.